Om det hakar upp sig när filer som studenter har laddat upp till Canvas ska analyseras via Original så finns det ett par steg du bör följa. Först av allt bör du kolla om det finns något problem med studentens inlämning som gör att den inte kan analyseras via Original. De vanligaste felen är att filen är för stor, till exempel om det är väldigt många högupplösta bilder i arbetet, eller att studenten har skannat sin text så att hela arbetet är i form av bilder, eller att det är ett filformat som Original inte kan analysera. Detta är ett vanligt Word-dokument som enbart innehåller text, så det kan inte vara det som är problemet. Sen är det bra att börja med att ge kopplingen mellan Canvas och Original en andra chans. Och det gör du genom att klicka på knappen Skicka igen till Original. Efter att du har gjort det så bör du vänta en timme, gärna längre. Drick en kopp kaffe och ät några praliner, det har du förtjänat. Och så kolla igen om det har hänt något. Men om det inte händer någonting inom rimlig tid, då felanmäler du direkt till Originals support. Du kan skriva på svenska eller på engelska, det spelar ingen roll. Det viktiga är att du skickar med länken till just det arbetet där det krånglar. Och den länken, den hittar du i webbläsarens adressrad. Den innehåller viktiga sifferkoder som supporten behöver. Den första sifferkoden talar om vilken kurs det handlar om, den andra talar om vilken uppgift det är och den tredje talar om vilken student som har lämnat in. Och det här innebär alltså att om det är flera inlämningar som det krånglar i så behöver du skicka en länk för varje. Och det är allt du behöver göra. Sen är det bara att avvakta så kommer du att få hjälp.